Loppet i Jägersro Travskolans lopp. V4 tar sin början. Ekipagen kommer ur svängen och har 100 meter kvar till start. Starten har gått i dagens inledande lopp. Ett Larry Wood försöker ta emot utvändiga. Tre Kams with Age som öppnar kvickare och tar täten. Sedan följer där utvändigt 6 Arvid S och 2 Jimmy Ferro BR. Ut ur spåren kommer nummer 7 Upper Face Up med det 3 Kams with Age som leder. Fram på dennes utsida nummer 7 Upper Face. Som kommer fram till 3 Kams with Age och Örjan Kihlström och trycker upp farten här. På väg ur den första svängen så leder 3 Kams with Age med 7 Upper Face på utsidan. Kommer till 500 meter på, ja det är en rask inledning för Kams with Age på 1.08,2. Fram då i spåren med nummer 2 Jimmy Ferro BR som tar sats och är på väg att överta ledningen här. Dryga 950 meter kvar till mål. 2 Jimmy Ferro BR leder då instängt som trea. På innerspår har vi nummer 1 Larry Wood följt av 6 Arvid Esso. Sedan längre ner i andra spår som andra häst 9 Hipster Am. Där bakom 8 Hidalgo Heldia luckan ner till 4 Åsam Kronos. Men det är Alessandro Gocciadoro, 2 Jimmy Ferro BR som kommer upp till första kilometern alldeles strax. Och då stannar klockan på 1.08,6. Har strax bara halvvarvet kvar till mål i piggstila framme 2 Jimmy Ferro BR. Ut ett spår nummer 1 Larry Wood. Där bakom 9 Hipsteram, men de har en bit fram till 2 Jimmy Ferro BR som skuggas av nummer 3 Kams with Age som försöker komma upp i rygg här på 2 Jimmy Ferro BR. Där utvändigt finns ett Larry Wood, 6 Arvid S och instängd som trea på innen. Svänger in mot upploppet så kommer Alessandro Gocciadoro leda med nummer 2 Jimmy Ferro BR. Där bakom avvaktar 3 Kams with Age och Örjan Kihlström som är på väg upp på utsidan. 3 Kams with Age, 2 Jimmy Ferro BR. Kihlström kommer att inleda tillsammans med Stefan P. Pettersson. Come switch age.